Alla i Malmö vet idag var Bulltofta ligger. Här finns ju IKEA, här säljer man Volkswagen, liksom byggmaterial. Men på 30-talet fanns här Malmös flygplats, Bulltofta, vars stationsbyggnad fortfarande finns kvar och man kan besöka om man nu vill köpa just byggmaterial. På 30-talet var Bulltofta flygplats en av Europas viktigaste med dagliga förbindelser till Tyskland, England och Frankrike. Under andra världskriget försvarades södra Sveriges luftrum av jaktflygplan från flygflottiljen F10 som var stationerade just på Bulltofta. Efter kriget, när den civila trafiken kom igång igen, kunde man resa ut i stora världen direkt från Bulltofta via charter. Den jäktade affärsmannen däremot tog pendeln över till Kastrup, en resa som bara tog 10 minuter och som gick fram och tillbaka. Först idag när bron fungerar har denna servicenivå återupprättats. I början av 1900-talet krympte plötsligt världen. Flygkonsten som så länge fascinerat människan var äntligen verklighet och flygtrafiken skapade helt nya möjligheter. Skåne blev snabbt en viktig del i utvecklingen. Bulltofta flygplats i Malmö blev i sin födelse porten till världen. Det spännande med Bulltofta är ju att det är Sveriges första riktiga flygplats. Här har vi svensk flyghistoria från 1924 fram till 1972. Här har vi teknikutvecklingen från de allra första enkla flygplanen där piloten satt utomhus fram till moderna jetplan som då flög till Kanarieöarna. Det hela steget finns på Bulltofta. Flygtrafiken utvecklades snabbt i Europa under första världskriget. Behovet av kommunala flyghamnar i Sverige växte. Valet föll på fälten i Bulltofta och den nya flygplatsen invigdes i september 1923. Den första stortstiden, det var på 20-talet när man fick kontakt med Europa. Det var ett mycket, mycket stort steg och man kunde minska restiden från Stockholm till Paris med från 3 dagar till kanske bara 1,5 dag, en natt och en dag. För från Bulltofta flög man ner på kontinenten. Och man kunde inte flyga från Stockholm ner på kontinenten på 20-talet, utan man tog tåget till Malmö och sen flög man ut i Europa. Så Bulltofta var så Sveriges port mot hela världen. ...1924 påbörjades reguljärflygningarna till Hamburg. Priset vid denna tid var 65 kronor tur och retur. Till Köpenhamn var priset 15 kronor. Intresset växte sig allt större och en ny hangar fick byggas 1925. Nya rutter till bland annat Amsterdam och Paris tillkom. Även postflyget växte sig starkt med snabba leveranser ut i Europa. Ännu en hangar byggdes i slutet av 20-talet för att klara den ökade trafiken. Den 1 september 1939 invaderade Tyskland Polen och andra världskriget var ett faktum. Detta innebar stora förändringar för Bulltofta. Flyglinjer ställdes in och den 10:e flygflottiljen F10 placerades på Bulltofta för att försvara luftrummet. En roll som Bulltofta spelade under andra världskriget var att ta emot nödlandningar från utländska plan. Under andra världskriget fick vi ju den största mängden besök i Sverige från utlandet. Det kom till Bulltofta. Det var ju över 150 amerikanska bombplan som landade i Sverige under kriget och flesta kom på Bulltofta. Många nyfikna skåningar tog sig till Bulltofta för att se dessa plan med risk för sitt eget liv. Den 9 april 1940
drabbades hangar 3 av en brand som visade sig vara ett sabotage. Det var en tyskfödd flygmekaniker som värvats av tyska underrättelsetjänsten som låg bakom dådet. Flygplanen i hangaren klarade sig, men händelsen skapade stor oro. Kriget tog slut och F-10 lämnade Bulltofta i oktober 1945. Tekniken hade gått om Bulltoftas kapacitet. De allt större flygplanen kunde inte längre landa på Bulltoftas små banor. Ett antal olyckor med plan som kört av landningsbanorna var bevis nog. En utbyggnad var nödvändig. En ny och större bana invigdes 1954. Den var 1900 meter lång och 300 meter bred. Även ett nytt flygtorn och flygterminal tillkom under samma period. Svensk flygtjänst var ett av flygbolagen som höll till på Bulltofta. Det sysslade bland annat med målbuxering vid skjutövningar. Flygtjänst var en härlig arbetsgivare. Det var en frihet under ansvar som rådde, och som mekaniker så var det min uppgift att sköta om de flygplan vi hade. Och det ingick i vårt arbete att också flyga med på varje flygning för att sköta målspelet och radiokommunikationen med skjutplatsen. Det var en härlig anda som rådde där. Det var en liten idyll. Men den förändrades ju tämligen fort sedan, för sen kom ju chartertrafiken igång. Och därmed så blev det ju fler, större personal, fler flygplan och större aktiviteter där. Och då förändrades ju Bulltofta lite grann, och den ingick väl då i sin andra storhetstid. Den största storhetstiden, det var på 50-talet när charterflyget började. För Bulltofta, det är svenska charterflygets vagga. Och där var en väldigt massa charterflyg med Transair och andra flygbolag som startade där nere och flög mycket svenska. Transair var det flygbolag som gav solresor till svenskarna. Det grundades 1951 som tidningsflyg och hyrde in sig på Bulltofta 1958. Tack vare den nya banan och intresset för charterresor ökade trafiken på Bulltofta med drygt 2000% på bara 6 år. Men alla resor var inte av glädje. En sak jag speciellt minns, det var när Dag Hammarskjöld efter olyckan nere i Ndola i Afrika kom hem i kista ihop med transärbesättning och en del annan svensk personal som omkom i den olycka. Då vet jag att då stod vi nere vid hangaren, och då kom Pan Am med en DC-7 och taxade ner till hangaren, och det var då en stor ceremoni. En sen fredagseftermiddag den 15 september 1972 ändrade en DC-9 mot Stockholm kurs mot Bulltofta. Den nya rutten bestämdes av vare sig pilot eller flygledare, utan 3 kapare som fanns ombord. Planet landade på Bulltofta där kaparna tog de 86 passagerarna till gisslan och krävde att 7 kroatiska fångar i Sverige skulle släppas fria. Den svenska regeringen gick med på kraven och planet flög vidare till Madrid där kaparna sökte asyl. Kapningen kom att bli den största mediala händelsen i Bulltoftas historia och även den sista stora händelsen innan nedläggningen. Med de nya jetmotorerna blev Bulltofta istället Bullertofta. Den 1 september 1972 lämnade flygtrafiken Bulltofta för gott. Men det fanns flera orsaker till stängningen. I och med den ökande trafiken på Bulltofta, chartertrafik och även viss mån linjetrafik, framförallt inrikes, så blev Bulltofta för litet.
Man började med att bygga en ny flygstation på andra sidan fältet, och därefter så när man ska expandera vidare så fann man att stan låg i vägen. Och man fick flyga in över stan både vid start och landning vid vissa väder. Och därför var man tvungen att flytta den. Det var tråkigt och lite ofattbart egentligen att Bulltofta lades ner, för den var ju unik. Stor flygplats mitt i centrum så gott som. Och det var trist och tråkigt och alla tyckte väl likadant. Idag finns det gamla flygtornet kvar som ett minne av Bulltoftas storhetstid. Även den gamla radioantennen står idag stilla på sin kulle. En av hangarerna finns också kvar som ett minne av svunna tider. Centrum. Många malmöbor saknar trafiken på Bulltofta, närheten till detta intressanta spektakel. Och dessutom var det många arbetsplatser som fick läggas ner eller flyttas till Sturup. På området finner man förutom bostadshus även IKEA, Optimera och Bulltofta friluftsområde. En epok gick i graven när flygplatsen stängde. Men många människor har kvar den i sina hjärtan än idag.